Ja, du menar de små tunna här, va? Jag har hittat ett grustag i Uppland där gammal björk har vuxit i ett grustag och fått så att säga väldigt intressanta former. De funkar. Allt utom barrträd, gran och tall, aldrig någonsin. Om det gäller grenar så har jag hittat på att ta gamla syren. Ni vet ett stort sånt här syrensnår som växer ut i. De gamla största i mitten, de dör och de blir väldigt perfekta. Små, knotiga och perfekt att använda. Varför aldrig tall? Vadå? Varför aldrig tall? Tall, varför inte? Garvsyra. Och så att säga när den blir fuktig så är det, då börjar den att leva helt plötsligt och ger ifrån sig ganska mycket obehagliga ämnen. Och framförallt när det gäller akvarier, om du ska ha ett liv i vattendelen så funkar det absolut inte. Om inte den tallen då har legat 35 år ute i ett vattendrag och flutit upp och så att säga blivit stenåker. Ja, nu börjar det närma sig. Fantastiskt. Ett landskap, va? Som jag planerar, där vet jag så att säga måtten, de är givna. Det är kanske 1,5 meter gånger 1 meter högt eller vad det är. Alltså de mått som man har. Och självklart så gör jag lite skisser redan från början. Ta fram skissblocket, rita upp i grova drag var intresset, alltså huvudintresset i den här miljön, var ska det ligga? Vad är det som jag verkligen vill framhålla? Vad är det som är så att säga det centrala? Den kanske ska belysas på ett annat sätt och där vill jag styra med växter och så vidare så att den blir så att säga fokuserad. Att göra flera sådana grejer som konkurrerar med varandra är sällan bra. Om det inte är ett jättelandskap på flera meter. Lägg den här delen gärna på det gyllene snittet, en tredjedel så att säga in i akvariet eller terrariet. Aldrig ut i kanten och aldrig i mitten. Då är det väldigt svårt att få en harmonisk balans. Och självklart rita upp det här. Om det gäller, det här är en liten modell, den är så här stor. Och jag hade den bara för att demonstrera hur man kan få ner delarna i ett akvarium i det här fallet. Utan att ta bort det här staget i mitten. Och det är också självklart så att man vill montera alltihopa i terrariet sedan när det är klart. Det är väldigt sällan du står inne i terrariet och håller på att jobba. Det är nästan helt... Det här är en modell. Jag jobbar ganska noggrant med modeller om man får ett uppdrag till exempel av en kund som säger jag har 200 000, gör någonting i den här hörnan. Då går jag in oftast och gör då en modell och presenterar så att man förankrar hela den här idén. Att man talar om hur det kommer att se ut. Va? Och använd lödkolv, använd någonting, använd den här hårda frigoliten, golvspån eller golvfrigolit. Den är som regel färgad blå eller orange eller någonting. Och den är mycket hårdare än vanlig frigolit. Den kan ni skära ut och göra modeller. Så här ser det ut. Sitter hemma och gör den här modellen så noggrant som möjligt. I det här fallet, just det här, gjorde jag till en kund i söderort någonstans här, i en villa. Han hade en fantastisk anläggning med villan. I ena delen så var det en matdel, i den andra så hade han som en tropisk miljö med ett jättestort akvarium som var 4 gånger 5 meter någonting. Mycket, mycket stort. Och självklart så skulle det vara bergväggar runt om. Arvaner, om ni vet vad det är, de här stora fiskarna som hoppar upp och fångar. De matade han med räkor som han hade i ett metspö och så hängde en tråd ner. Så hoppade han. Han var väldigt imponerad. Så här ser det ut när det börjar bli färdigt. All teknik ligger här inne i terrariet med vattenfall, pumpar, filter och där är det klart. 2 stora träd gick upp ifrån mitten i terrariet där det var en liten ö. Vatten runt om. Ön var någonting så här stort med stora stenblock.
2 träd gick upp emot taket som var 5 meter högt. Alltså riktiga trädstammar som man släpade in och satte där. Det är nog en av de större grejerna jag har gjort till privat person i varje fall. En bergvägg kan vara väldigt vacker. Den kan vara otroligt intressant. Den kan vara effektiv. Den kan användas på väldigt många olika sätt. Och då måste man snegla lite till djuren som ska leva där. Hur ska de ta sig härifrån och dit? Kommer de att använda den här hyllan här uppe? Är det för varmt? Är det för fuktigt? Hur ser det ut? Var ska den äta? Alltså alla dessa saker måste finnas med i bilden. Och ofta när det gäller akvariefolk så säger de så här: ja, den här fantastiska inredningen, den är ju så vacker, men den tar ju så mycket plats för fiskarna. Jaha. Alternativet är ju då att man gör en platt inredning och sätter det mot bakstycket. Och då är jag inte intresserad av det jobbet. Då kan man lika gärna sätta en fototapet på baksidan. Jag jobbar med så att säga former och hur det ska se ut. Exakt hur det ska se ut. Och sen får djuren anpassa sig till den miljön. Om jag har misslyckats så har jag alltså inte använt rätt djur för den miljön. Då. Man måste ju tänka hela tiden så att det funkar i slutändan. Men självklart så finns det mycket vackra former även på en platt historia. Den här är gjord som en ganska platt inredning, men jag har gjort en delning i mitten här. Och jag gör den helt färdig. Putsar på bakgrunden, lägger på sand eller torv eller vad det är, gör den klar med rötter eller alltihopa. Och sen knäcker jag den helt enkelt just i den delningen. Och då vet jag att det passar in i akvariet eller terrariet. Och så spacklar man igen den lilla sprickan. Hellre än att såga på kortändarna. Enkla arbetsredskap. Det är väldigt sällan jag använder maskiner. Jag kan inte se någon riktigt vettig anledning, faktiskt inte. När man bryter och knäcker sönder bitar av frigoliten så lämnar bitarna så att säga en väldigt naturlig yta. Använder jag en maskin, det är mycket enkelt, så sågar man ut här. Ja, det blir en modelllandskap kanske för små, jag vet inte vad. Det här är också ett variant. Va? Man gör hela sprickorna färdiga, spacklar in, den bilden har ni sett. Där kommer en ny. Och den vita delen här är alltså färdig yta, färdig frigolityta. Här ligger det ett lager frigolit, eller betongspackel på den här delen som är infärgad. Och till höger här alltså är den helt färdig. 3 lager. Då börjar så att säga de här kulorna, de här små cellerna i frigoliten att försvinna. Då är de borta efter 3 lager. Man kan också ta ett sandpapper och dra bort dem under när det torkar i slutändan. Vad man lägger på för att få en naturyta, det kan vara sand. I det här fallet är det torkad torvmull. Jag silar den lite grann. Men även det som man silar ifrån är ganska intressant att använda. För det är ju långa trådar i det. Och ofta så kan det vara effektfullt också. Jag vet inte vad det här är, men en mörk yta. Man skulle ha kardinalträd i en grottformation. Och då vill man ha så stort kontrast som möjligt. Vanlig sand. Sand finns ju i olika kulörer. Och här är det sand med lite småsten i. Allting beror ju på vad man vill åstadkomma i slutändan. En bergsformation. Det är inte lätt i början. Jag vet själv när jag började med det här med frigolitskulptering. Man tog ett block och så sa man, ja, nu ska jag göra ett berg. Så stod man med kniven och stirrade in i den där vita grejen. Och så tänkte man, ja, så gör man. Och jag började många gånger i början här med att ta en diabild och projicera den här berget på frioliten. Och så började jag rita av där och så vidare. Idag så
klarar jag mig utan den varianten. Det är inte så himla svårt att återskapa bergsbitar. Just de här formationerna har det varit i Skåne på Hovs hallar. Någon som har varit där nere? Fantastiska bergsformationer. Oerhört intressant att gå och titta på. Man tror inte man är i Sverige. Och där nere har jag gjort avgjutningar många gånger. Jättestora sådana här. Globenberget, kommer ni ihåg det? Jag har sett det kanske där, va? 122 avgjutningsbitar. Den största var 3 meter. 11 meter hög. Med vatten som drar ner. Vad sa du? Den liknar ju som en labyrint. Vad sa du? Den liknar en labyrint, säger han. En labyrint? Ja, det gör det, va? Ja, kul. Ja. Och samma sak här, va? Försök att se bort ifrån den här jättestora vackra grejen. Och så går ni ner och tittar på de här sprickorna. Är speciellt intressant. Där kan ni lägga ut tumstocken. Där kan ni sätta en bit maskeringstejp och säga att den här biten ska jag göra en avgjutning av. Och helt plötsligt så har man alltså ett råmaterial som är otroligt viktigt att använda när man bygger inredningar. Där är Öland, finns där. Här är Thailand. Det beror ju på vad man har för djur helt enkelt. Och det här är också Thailand. Den här bilden är vänd upp och ner, spegelvänd. Och då får jag en spricka i mitten. Den sprickan mellan de här två bergsformationerna brukar jag använda mjukt material. Antingen då skumgummi helt enkelt. Alltså, eller filtermaterial. Vanlig filtermatta. Jag ska gå in på det också senare hur det ser ut. Och där blir det växter. Där växer mossa. Där kan jag plantera. Där är också en bild på hur man kan göra i frigolit. Och jag börjar på det här viset. Sågar till. Och jag har en låda som är exakt så stor som terrariet ska vara. Gör en jigg, så att säga, en låda helt enkelt. Och i det här fallet så krafsar jag inte ut sprickor i frigoliten. Utan jag sågar ut bitarna. Därför att om man sätter ihop bitarna sedan så blir den naturliga sprickan emellan väldigt snygg. Till skillnad från om man krafsar fram en spricka. Då ser man alltid så att säga hur den ser ut. Pensla på första lagret, Sikatopsil 107. Den behöver inte vara färgsatt till att börja med. Det kan man göra med pigmentfärger sedan det allra sista lagret. Det här ser ut efter första lagret som ni ser väldigt konigt och fult. Här ser det ut efter andra lagret och sprickorna ser ganska naturliga ut. Här håller jag på att färgsätta det. Glöm inte att patinera, att lägga på en patina på de här bitarna sedan. Man blandar till järnoxid och lite umbra brun kanske med några droppar utav del 2 av den här sikatopsilen, alltså polymeren med vatten. Ungefär 20% och 80% vatten. Blanda upp det lite grann, stryk det snabbt över de här bitarna som är färdiga och torka av lika snabbt. Och följaktligen så samlas allt det mörka som jag lagt på samlas i varje liten fördjupning. Och topparna blir ju alltså rena. Och därmed så ser den här stenleken ut som om den hade legat ute i naturen i en massa år. Till skillnad mot sprängsten, va? Den är ju helt ren. Det finns ju alltså inga naturliga avlagringar på den. Patina gör väldigt mycket. Om ni ser på den här till exempel, va? Hade den varit färgad i en enda färg så hade den sett ganska tråkig ut.